Inslaget presenteras av Intersport och LDL Media. TV 021 är på plats i ABB Arena Syd under ungdoms-SM i skridsko som går av stapeln här helgen 11-12 februari. Vi kikar såklart lite grann på loppen och tänkte ta oss ett prat med arrangörerna och se hur allt har flyttat på kring hela arrangemanget. Första passet på ungdoms-SM i skridsko avklarat. Hur har det känts? Ja, det känns bra faktiskt. Det verkar som de flesta är väldigt nöjda med de jag pratar med allting, is och hela alltihopa. Även invigningen var de väl nöjda med. Det känns när man står här nere, det går fort. Ja, det gör ju det. Man måste ju nästan stå nästan nere vid isen för att märka hur fort det går. Och lite framgångar har vi väl haft redan nu för Pollux, bland annat ett personligt rekord. Berätta lite, vem satte det? Ja, det var David Lundberg i äldsta pojkklassen som satte personligt rekord här. Han har ju åkt på snabba banor förut i Holland till exempel. Men ändå så sätter han personligt med ett par tiondelar, så det tycker jag var väldigt bra. Ja, annars så har vi tagit första medaljen vad jag vet. Silver, Oscar. Hur tycker du om hans lopp? Ja, jag tycker att det var väldigt bra egentligen. Han gjorde det han skulle. Och sen att de andra är lite bättre, eller den som vann, det kan man ju inte säga så mycket om. Men han får komma igen på 1000 meter, där har han också chans att ta en guldmedalj. Ja, står här med Oscar direkt efter silverloppet i 500 meter. Får börja med att gratulera. Tackar, tackar. Hur kändes loppet? Det känns inte helt bra. Jag har känt att jag haft någon infektion eller något liknande i kroppen nu ett par veckor. Så jag tror det kan vara det som har spelat in lite grann. Men loppet kändes ganska bra ändå. Fick inte riktigt till flytet i ingångarna på kurvorna. Men annars gick det bra tycker jag. Det märks att det är ett SM. Bara med att det var en invigning innan tävlingen gör att man märker att det är något speciellt liksom. Men annars är det väl som en tävling allmänt. Och isen och banan, jag har hört det pratas lite grann att det känns som det går fort. Hur är din känsla? Isen är riktigt bra i år faktiskt. Den är hård och fin och så är det bra temperatur inne i hallen. Så att det blir lite för kallt för åkaren, men det blir samtidigt lite för varmt för isen. Hur känns det i organisationen nu då? Det är 2 dagar av SM här. Har ni allt under kontroll? Ja, just nu känns det så, men innan var det lite stressigt faktiskt att få ut allting på isen som skulle. Så att då var det svettigt, men nu är det lugnare. Ja, det är skönt att man hinner njuta lite grann av sporten också. Det är väl belöningen såklart efter allt slit innan. Jo, man vill ju gärna se loppen också. Det är nästan så att man kanske inte hinner med det som organisatör. Men lite har jag sett utav det, åtminstone våra som har åkt. Kom gärna till Västerås och skridsko, för här går det att åka fort. Inslaget presenteras av Intersport och LDL Media.